tog en mikrofon i kagatrum lever. Så blev vi fri på det där. Jag har valt ett litet stycke av Rachmaninoff, en sats från hans klaversonat. Han har lämnat två klaversonat. Och det är den första. Och då är ju det här meningen att det ska vara en glädjens fest till erinring av Mathilde. Men Rachmaninoff, han skriver ju musik som är lite melankolisk, russisk melankoli. Men det finns alligevel en förbindelselänk, för det uttrycker ju längsel. Och längsel efter väl, ja, det är i verkligheten längsel efter en annan värld, en mer kärlig värld. Och så jag syntes att det passar gott. Och liksom Martinus texter innehåller flera lag. När man läser så upplever man mer och mer. Det finns alltså underliggande lag. Så finns det i denna musiken. Melodin är inte alltid lika så tydlig som att man kan gott lia en melodi som är väldigt tydlig och så är det något ackompanjemang. Med akkord så syns man det är mycket lätt att lytta till. Och här är ju mycket melodier också, men de melodier blir invävt i flera lägen. Så det är lite mer komplicerat än den här kun enkla melodin. Men det är liksom, det liknar Martinus, det är mycket upp det i musiken. Så jag hoppas, jag håller med en vartman själv. Så jag hoppas att det kan fortsätta.